Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi framförallt testa den nya foundation och concealer från Makeup Mecca. Det här är deras Daily Skin Second Skin Foundation. Ni vet att jag älskar Makeup Mecca, förutom att ha gjort massa videor här på YouTube så har jag också gjort en hel del sponsrad content med Makeup Mecca. Det är inte ens speciellt länge sedan sist och jag älskar verkligen Makeup Mecca. Det här är dock på helt eget behov och inget sponsrat, men det här är alltså Daily Skin Second Skin Foundation och concealer. Utöver det så har jag också 2 stycken ögonskuggspaletter. Ja, eller tekniskt sett så har jag 4, men jag tror inte att jag kommer använda de här. Jag tror att jag kommer göra något lite sotigare idag. Jag har också deras nya, vad heter de här ens? Lippy Pencil heter de, jättefina. Lite penslar. I'm very excited. På brynen idag så har jag, det här är deras styling wax. Vad heter den för någonting? Frozen Brows. Jag älskar den här. Den är otroligt likvärdig Anastasia Beverly Hills Brow Freeze. Jag skulle säga att jag vet inte ens om jag märker någon skillnad. Och det här har jag pratat om tidigare, att Makeup Mecca är väldigt duktig på att göra dupes. De har tidigare bland annat dupat deras brow glue är extremt, och då menar jag extremt likt NYX brow glue, alltså om inte identiskt. Den här är i alla fall superbra och jag har redan lagt i det för att jag har redan gjort det. Nu ska vi börja med ögonen tänkte jag, och jag har som sagt 2 stycken paletter. Jag har eyeshadows, den här heter Diary Memories. Och den ser ut så här. Jättefin tycker jag. Vet inte riktigt vilken jag ska använda. Jag har också den här som är en smoky palett. Det här är, den heter bara Smoky Classy. Vi ska se om jag får någon fokus. Superfin. Jag kanske använder båda. Jag är egentligen sugen på att göra bara ett matt, svart, sotat öga. Den här är jättefin diary paletten, men vet ni vad? Jag tror att jag kör på smoky faktiskt. Och gör något matt öga för en gångs skull. Det är väldigt, väldigt sällan. Jag börjar med att lägga på min ögonskuggsbas. Det här är samma. De från Makeup Mecca är bra. Jag gillar specifikt den här väldigt mycket. Det är Stay Put. Men som ni vet, nu ska vi se ifall ni får någon fokus. Det här är Stay Put concealern från Makeup Mecca som jag tycker väldigt mycket om. Men det här är ju min favorit. Och det, den största skillnaden varför den här är mycket bättre tycker jag, det är för att den här är färgad. Jag gillar en färgad ögonskuggsbas. Jag kommer ta concealerpenseln som jag har till concealern sen. Cause I want to. Oh, det här kan bli riktigt bra med ögonskuggsbas. Men jag gillar ju hela grejen med en färgad ögonskuggsbas. Jag tycker det är otroligt tacksamt att jobba med. Plus att den här är lite mer kladdig än vad Stay Put är. Jättehärlig pensel verkligen. Den här släppte de då till de här concealer och foundation. Wow, jättehärlig. Så jag har ju en hel hög Makeup Mecca, vad heter det? Makeup Mecca videor här på min YouTube-kanal. Det var ett tag sedan. Jag har också en svamp från Makeup Mecca som jag går över bara med. Det var ett tag sedan jag gjorde en Makeup Mecca video och jag tyckte att den här foundationen och concealern såg riktigt, riktigt lovande ut. So that's why I'm making this video. Idag kommer ni få ett wear test på foundation och concealer. Kanske inte jättemånga, kanske jättemånga. Vi får se. Men, nu ska vi se då vad jag ska göra med den här lilla paletten. Jag fokuserar den här precis i yttre delen, bara på den delen, alltså jag går bara upp på den rörliga delen på locket, alltså här innan den liksom går in i, det gör ingenting att den går upp lite längre för jag ska ändå blända där, men jag bara på det yttre vet kan man kalla det, och där klappar jag fast den så att den är ganska mörk där, så att det verkligen blir en sotning av det. Jag ska försöka vara så pedagogisk som jag kan. Precis bara på den yttre delen. Jag går inte heller in speciellt långt in på ögat. Om man gillar en ögonsminkning som är mer utblåst, då kan du blåsa ut lite grann med den här. Men jag gillar en ganska rund form på mina ögon. För att inte göra ögonlocken ännu större så gillar jag att hålla det innanför gränserna ungefär i alla fall. Sedan tar jag en E40 från Sigma som jag älskar. Och sen tror jag att jag går in i den här. Jag hoppar över den gråa, jag går in i den lite mer bruna. Det är en väldigt neutral och kallbrun nästan. Men den är inte, det är fortfarande en brun. Sen bara försiktigt, försiktigt, lite grann på penseln bara. Klappa och dra lite grann. Ser ni att jag dutt och drar. Dutt och dra motionen generellt är en väldigt bra liksom motion. Och jag duttar inåt
så att jag inte flyger ut ögat för mycket. Det här ute mörkheten kommer att vara. Jag kommer blända den här lite till sen, men inte för mycket, för att jag vill fortfarande att det ska vara en ganska markant mörkt i ytterkanten. Jag duttar först så att jag fäster den liksom. Och sen så kan man cirkulera lite och så. Försök att vara avslappnad när du gör det. Jag vet hur mina ögonformer ser ut, så jag brukar spänna ut det så att det går lite fortare. Men försök att hela tiden titta alltså in i spegeln och så. Så att ni inte går upp för långt. Nej, jag tycker att jag har fått det så mörkt som jag vill ha. Och se till att den svarta och den bruna är fint ihopbländat. Då blåser jag ut den lite grann. Och då går jag mer i cirkulära rörelser eller fram och tillbaka. Men väldigt, väldigt lite utåt så att det inte blir för utblåst. För då tycker jag att det väldigt, väldigt enkelt kan se väldigt, väldigt smutsigt ut. Speciellt när man gör en mörk sotning så här. Samma bruna skugga, den lägger jag nu också här på halvan utav locket. Inte den svarta utan den bruna. Och sen lägger jag den och drar den utåt så här. Ni ser kanske att jag har ganska mycket eksem igång på det här ögat idag. Så det är den andra som ni får se för kvaliteten på skuggorna. För den andra är, den är, it's been a stressful kind of days. Alltså jag filmar ju alla videor för hela det här året nu. Innan jag åker på semester till Zanzibar. Jag kanske redan har kommit hem när ni ser den här. Om jag ska vara ärlig. Eller så är jag fortfarande borta. Och låt mig säga att jag jobbar hårt för att ni ska få mycket videor. Så jag har varit lite stressad. Och därav att jag har blåst ut lite. Mina eksem alltså. Nu, jag har använt då den svarta, den bruna. Och nu ska jag använda den ljusaste bruna som är här borta vid den beige. Den beige eller gula nästan ska jag använda på inre delen av locket. Men nu tar jag lite av den här otroligt ljusa, topiga skuggan. Se till att penseln är ren. Eller i alla fall inte så mycket produkt på. Sen tar jag lite grann i taget. Sen så kommer jag dra in den här lite grann till här. Här på locket nu där jag inte har någon skugga. Där kommer jag fokusera på den ljusa. Förhoppningsvis så är den ljus nog att den kommer att ta fokus. Men jag vill ha lite längre in där. Och sen drar jag bara ut. Alltså jag tror inte ni ser hur lätt jag är på handen. Bara lite grann. Den allra ljusaste skuggan längst ut. Och då menar jag. Ni ska vara så lätt i handen. Jag ser att jag släpper med några fingrar. För att det ska bli mer mjukt i handleden liksom. Bara längst ut. Och det blir en så fantastisk fin sotning nu då. Från svart till top. Och den där sista skuggan gör hela skillnaden för att det ska se superbländat och fint ut. Det ser ut som att det är en skugga rakt igenom men att den bara går från väldigt intensivt till väldigt inte så intensivt. Den här blenden är otroligt, det är otroligt fina matta. Det här måste vara en av de finaste formulan som Makeup Mecca har på så här mörka skuggor tycker jag. Helt fantastiskt fint. Nu kommer jag gå över med en platt pensel. Vet du vad, den där såg lite använd ut. Viktigt att den är helt ren nu, för nu ska jag packa på den ljusaste skuggan. Och då är det viktigt att det också blir påpackat. Så för det första så tar jag väldigt, väldigt mycket produkt på den här. Sen börjar jag där det är som ljusast. Och lägger på skuggan. Och jag gör detta på båda ögonen. För att jag inte ska smutsa ner penseln. Ni ser vad pigmenterad. Herregud. Sen börjar jag dra utåt. Och jag hoppas att ni ser hur jag gör det. Jag lägger den där och sen bara dutt och dra. Dutt, dra. Och jag är väldigt lätt på handen för att få den utbländad. Oh my. Det här kommer bli så bra. Sedan tar jag den fluffiga igen. Och över här. Kom ihåg att inte dra ner skuggan. Eller det gråa i det ljusa området. Men jag vill fortfarande att där upp till ska vara bländat. Wow. Det här blir så bra. Det här kommer bli så bra. Här tycker jag att jag behöver lite till det. Här precis mina eksem är. Så att det kanske inte blir lika fint på det här ögat som det kommer bli på den. För jag brukar gömma texturen från mina eksem med ett skimmer. Men de är där. Jag kan inte göra så mycket åt dem liksom. Packa på så ljust eller så mörkt som du vill ha det. Vill man så kan man 100% ha ett skimmer på inre delen utav locket. Men den här matta looken, I am living for it. Det ser jättebra ut.
I love it. Du kan alltid gå in och blända den här delen hur mycket och lite du vill. Men jag tycker att blenden är superfin. Vill man också så lägger man en liten BB-vinge, you name it. Men jag gillar den matt. Fokusen är på de matta skuggorna. Och jag tycker att det ser riktigt bra ut. Om jag får säga det själv. Nu sätter jag på mig ett par fransar. Jag har tyvärr inga fräscha ifrån Makeup Becca. Så jag tar bara ett par ifrån Eyelure. Som jag inte har testat innan. Det här är Eyelure's Most Wanted i... Jo du... I don't know. Jag vet inte. Men det är i alla fall de här i Most Wanted. Det står inget namn någonstans. Ni kanske ser det bättre än mig. Superfina i alla fall. Jag sätter på med dem. Sen ska vi testa basen. Så, de här fransarna var faktiskt jättefina. Jag tycker att Eyelure's fransar kan vara lite svåra att applicera. Men de här var jättefina. Så I'm happy. Nu ska vi köra då. Jag kommer inte använda någon primer. För att vi ska testa foundation ordentligt. Jag har gjort min hudvårdsrutin tidigare idag. Klockan är ganska mycket nu. Vi kör tidsstämplarna sen. Men det här är alltså Daily Silk Second Skin Foundation. Jag har den i två färger för jag kunde inte bestämma mig. Det är sand och linnen. Vi kan ju hoppas att någon av dem fungerar. Oh. Linnen ser väldigt gul ut. Låt oss hoppas att sand är bättre. Oh, den blir bra. Den är godkänd. Sand blir det då på mig. Daily Skin, Daily Silk Second Skin Foundation i färgen Sand It Is. Jag tror att jag börjar lite grann. Jag tar foundationborsten först. Jag har ju svampen att gå över sen. Men jag börjar med foundationborsten. De här ser faktiskt jättehärliga ut. Generellt så tycker jag... Okej, den här är lite mörk. Men jag kommer definitivt undan med idag. Åh, jag kom på att jag inte har... Någon bronzer ingenting, det ska jag plocka fram sen. Wow, vad fin. Låt oss hoppas att den är så här fin när jag placerar på. Jag tycker i alla fall att Makeup Meccas borstar är ganska bra. Alltså verkligen för priset. Jag kommer inte ihåg exakt vad den här kostade nu. Men jag tycker verkligen som sagt att penslarna är, jag tar lite nytt på den här. Är väldigt prisvärda för vad det är liksom. Den här känns jättebra. Väldigt mjuk, men det händer ändå någonting. Alltså den är kompakt nog att flytta foundationen som ni ser. Den har mer täckning än vad jag trodde att den skulle ha. Men kolla vad fin finish. Alltså jag vet inte vad ni ser på kameran, men här hemma i min spegel... Så ser den jävligt fin ut. Snacka om second skin. Jag skulle säga att den i alla fall har en medium täckning. Jag går över med svampen lite grann medan ni är nära. Se om det blir liksom mindre täckande om jag bara går över med någonting. Men alltså. Den är jättefin. Hoppas att den sitter så här fint hela dagen. Då har vi en riktig vinnare alltså. Okej, så ena halvan applicerat. Jättefint, jag har ingenting att klaga på. Den ligger lite så här, du vet, i torra fnöskor. Notera att jag är väldigt torr i huden. Jag har inte så mycket torrfläckar idag. Men jag är väldigt torr i huden och det kommer säkert att synas. Men den här känns väldigt återfuktande och väldigt härlig. Vi ska se hur den är på hela ansiktet innan vi applicerar concealer. Okej, så här ser det alltså. Jag ska bara gå över med en svamp så att den suger upp någonting. Alltså, den är jättefin. Jättefin. Den här foundationen är ju otroligt billig också. Alla saker finns ju på Makeup Meccas hemsida. Om ni är sugna på att handla. Men alltså. Wow! Kolla. Jag har en så fin finish i huden. My god. Låt oss hoppas att concealern också är så här fin. Då har vi ding ding ding. En riktig vinnare. Låt mig applicera. Jag har två stycken färger där också. Linnen och silk. Silk ser ut som att den skulle kunna vara bra. Och linnen ser lite gul ut. Var det inte linnen också som var... Jo, jag skulle säga att linnen är väldigt, väldigt gul båda två. Så jag torkar av dem här igen och börjar om. Så jag kör på silk i concealern. Och den ser också ut att vara ganska tjock. Det där är inte så mycket. Jag tror att jag kör något sånt. Och sen kommer jag då använda den här lilla penseln. Jag hade lite ögonskuggsbas på den förut. Men inte så jättemycket faktiskt. Jag gillar den här typen av penslar väldigt mycket. Det är som en mjuk kabuki. Nu slängde jag iväg svampen också. Det var inte så bra. Vill ha.
alltså mycket mer okej. De här penslarna är faktiskt riktigt bra. Jag gillar verkligen hur de är formade, hur mjuka de är. De airbrush applicerar jättebra. Jag skulle kunna tänka mig, jag petar mig själv i ögat. Jag skulle kunna tänka mig att ha de här också till cream contour. Eller bronzer eller så. Jag tror inte att jag har direkt någon annanstans i ansiktet som jag vill highlight eller täcka någonting mer. Men alltså concealern är också jättefin. Jag tar svampen bara och går över så att den suger upp överflöd framförallt. Det är det enda som jag saknar med en pensel. En pensel suger ju absolut upp saker, såklart. Men inte överflödet på samma sätt. Men alltså, wow. Min hud! Den ser så fräsch ut. Alltså jag hoppas verkligen att ni ser, men alltså... Eller inbillar jag mig eller? Nej, jag tror inte det. Det här kan vara en riktig jävla vinnare från Makeup Mecca. Kan det här vara det bästa de har släppt? Alltså kanske, ärligt talat. My god. Jag går och gör, jag har inga andra nya produkter när det kommer till bronzer, highlighter och så. Men jag går och hämtar mina Makeup Mecca grejer i alla fall och använder bara för Makeup Mecca så att det blir ett full face. Sen så kör vi på lite lip och så innan vi börjar wear testet. My god. Okej, jag körde krämbronzer ifrån Makeup Mecca och deras baked highlighter. Det här är typ en av mina favoriter från dem. Punkt Illuminate Me. Båda de här är svinbra. Så det körde jag på ansiktet. Jag kände mig väldigt snygg. Sen gjorde jag klart ögonen och då sotade jag bara lite utav den svarta och den ljusare bruna under ögonen liksom. Så I am done. Nu ska vi köra lite läpp. Jag har den här för det första. Vavavoom plumping gloss. Men mina eksem är rätt kaos. Jag vågar inte ge mig på plumpande. Jag testar det någon gång i framtiden. Men de här ser så jävla fina ut. Det här är i alla fall då Lippy Pencil. Och jag har dem i färgen Rose Dust, Be Nice och See Me. Jag tänker att jag börjar här. Det här är Rose Dust. Åh vad fin. Gud vilken fin färg. My god. Det är alltså Rose Dust. Sedan har jag Be Nice. Oh, wow, också jättefin. Superkrämiga, den här är väldigt ljus. Än så länge lutar åt den första som är lite kallare också. Och sen har jag See Me som jag tror är den brunare. Åh, gud, vilka fina alltså, färger. Ser jättekrämig ut, men jag tar den första tror jag. Den här som är mer rosig. Rose Dust. Let me apply. Alltså wow, de är så krämiga. Okej, den här är helt vansinnigt krämig. Alltså vi snackar så krämig. Super återfuktande och jättefin färg. Alltså jag älskar den. Så himla fin. Låt oss se hur den sitter sen. Men nu, jag tänkte bara visa dig också att jag hade de här också som jag hade kunnat använda. Som jag inte gjorde, men det kommer väl i någonting annat sen. Det här är Foil Me Cream Eyeshadows. Men eftersom jag inte ville ha något skimmer. Men det här är liksom som foilskuggor som ska bli jätteintensiva. Kanske i en annan liten video framöver. Men så här ser sminket ut. Alltså basen ser så jävla fin ut. Jag satte inte concealer under ögonen. För att jag ville se hur den sitter på egen hand. Jag kan säga på rakt upp och ner nu. Och bara titta. Den har lagt sig lite grann. Men ärligt talat inte supermycket. Så it's fine, bara som ni vet, jag har inte satt med någonting puder på ansiktet för att jag är torr just nu. Utan krämprodukter, den enda pudergrejen jag har är Makeup Mecca Baked Highlighter. Och jag tog bara jättelite för att jag ville ha lite mer highlighter. Den har sån fin naturlig lyster i huden alltså. Så jag ska nu ta ut mitt hår och borsta ut mina små lockar som jag gjorde tidigare. Och sen så ska jag leva mitt liv. Just nu så är klockan 12.00. Eller okej, 12.03 för att vara mer exakt. Jag går och lever mitt liv. Så kommer ni få en check-in lite senare. Det blir säkert jättebra. Nu ska jag borsta ut mitt hår. Vi ses snart. Hej allesammans, det har gått några timmar nu. Jag skulle säga att det har gått ganska precis 3 timmar. Jag har mest suttit och redigerat. Vi har varit på en kort promenad. Inte speciellt långt, det blev inte speciellt varm. Dock frös jag lite om huvudet för jag tog inte på mig någon mössa. För att jag gör wear test. Allting ser fortfarande jättefint ut. Concealern har absolut lagt sig lite grann. Med det sagt,
fördelen med att ha en så här concealer utan att sätta den, det är att man bara kan klapp, klapp, klapp. And it's a gone. När man liksom inte har något puder som gör det till en sörja liksom, så är det ju mycket lättare att helt enkelt behålla det på liksom. Allting ser jättebra ut, jag har inga klagomål. Jag ser inte torrare ut, jag ser inte oljigare ut. Jag tycker att det liksom har lagt sig lite grann runt näsan. Kan lika bra vara handhavande fel. Ögonskuggan ser superfin ut. Till och med på mina eksem är det otroligt lite som har lagt sig. Och jag gillar allting jättemycket hittills. Jag har pratat lite med några av mina kompisar som också har testat de här. De här tror jag på jättemycket. De här verktygen. Det här måste vara Makeup Meccas bästa penslar hittills. Jag älskar formen. Och de gick jättebra ihop med den här, ska man säga, ja men den här kollektionen liksom. So I love it. Hur tycker ni att det ser ut efter 3 timmar? Vi fortsätter dagen och så återkommer jag med en stund. Nu har jag precis gått ut på en liten promis med hunden. Så här ser basen ut vad ska man säga, i dagsljus. Jag tycker att den ser väldigt bra ut. Nu har det som sagt gått snart 5 timmar sedan jag applicerade. Och som ni ser så skimmer det typ, eller det är liksom, det är mörkt om några minuter. Det går så fort nu. Men det ser bra ut. Riktigt bra ut. Jag är imponerad. Jag ska i alla fall få ihop ett 8 timmars wear-test idag, tänkte jag. Alltså den här brow soapen gör verkligen att brynen verkligen håller fast hela dagen. Och läppen är borta för länge sedan. Jag har ätit mat en gång och fikat en gång. So it's gone. Men det ser bra ut. Nu ska jag fokusera på min stackars hund när vi är ute och går. Men jag tycker att det ser riktigt bra ut. Vad tycker ni? Hej allesammans, det har gått så lång tid sedan vi såg sist. Men alltså sminket håller uppe jättefint. Jag är lite fläckig i pannan, men jag har också haft, som ni såg på, förhoppningsvis i alla fall, förra klippet, så har jag haft mössa på mig vid flera tillfällen. Och det blir både varmt och avskavt. Det ser inte katastrof ut, men jag är definitivt lite fläckig liksom här uppe. Resten av min bas ser superfin ut verkligen. Jag är ganska torr nu runt läppar och näsa och så. Men det är väldigt, väldigt kallt. Jag har haft på mig liksom tjocka tröjor och så. Och alltså jag tycker att det ser riktigt bra ut. Ögonskuggan sitter jättefint, inklusive här där mina eksem är som värst. Jag tycker att det har suttit jättefint hela dagen. Bryn håller uppe som ni ser. Ja, allting håller ihop superbra. Så jag måste säga att den här Daily Silk Foundationen är en stor vinnare. Jag absolut älskade pennorna. Älskar penslarna. Alltså jag har tänkt på de här hela dagen. Det här blir verkligen nya favoriter hos mig, speciellt den här med concealer känner jag. Den har en så unik form som jag tycker jättemycket om. De påminner mig otroligt mycket om Rare Beautys penslar faktiskt. Allt annat känns superbra. Så I'm very excited. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Har ni några frågor om produkterna så lämna det här nere i kommentarsfältet givetvis. Tack för att ni kikade på dagens video. Prenumerera jättegärna. Och så syns vi igen snart. Hejdå!